cara, mira, es mejor yo, nadie miso. Alltså, att han festar mycket. Han är inte så fin tycker jag. Och han ser lite det ut. Han kan inte liksom vara så ärrad. Han har nog inte varit med om så mycket i livet liksom, känns som. Jag har hört min flickvän